no time for fate. There's just us. Det är frågan.
Vart har du ont då? I axeln, det är mycket benet. Löste väst? Jag kom in alldeles för hårt. Ja. Så jag tappade ju spår. Ja. Jag minns faktiskt vad som hände. Nej, men då slog jag av lite för jag...